Alexandras hyresvärd har meddelat att de kommer att höja hyran. Ett eko av oro dånar nu i hennes huvud. Det svartnar för ögonen och synfältet krymper tills hon bara ser det hon har precis framför sig. Lilla Klara som sitter vid köksbordet. 7 år och redan alldeles för medveten om hur hennes mamma har fått vända och vrida på varenda öre för att få livet att gå ihop. Och så har det varit sedan den dagen Sebastian bara drog. Något vidare stöd av honom som förälder hade hon i ärlighetens namn inte haft. Men då hade de åtminstone 2 inkomster. Och vem var hon att ensam ta hand om ett barn? Skolan har rört av sig igen. Klara behövde verkligen en vinterjacka nu. Som om hon inte visste det. Det och 1000 andra saker som höll henne vaken om nätterna. Klaras klasskompisar som alla verkade ha dyra kläder, 2 perfekta föräldrar som älskar varandra och åkte på utlandssemestrar och så julen som nalkas. Vad ger hon sin dotter för liv egentligen? Vad ska de göra då? De har ingen släkt att åka till. Visst har Klara blivit mager. Tänk om de höjer hyran. När kommer nästa barnbidrag? Och nu har coronareglerna kommit och kanske inte kan gå till jobbet. Varför är hon så jävla ensam om att ta hand om allt? Ångestattacken kommer skenande mot henne. Hon har ingenting att sätta emot. Hjälp mig, hinner hon tänka. Sen faller hon. Alexandra är långt ifrån ensam att känna oro och ängslan över hur hela livet ska gå ihop. Mind driver föräldralinjen. Dit kan den ringa som behöver stöd och någon att prata med om sitt föräldraskap. Mind driver också Mind Forum, ett modererat chattforum där du går att prata med andra helt anonymt. Varje samtal räknas. Hjälp Mind och vara ett stöd för flera som känner sig utsatta. Sprid vårt budskap, swisha en peng. Eller varför inte bli volontär?